Hejsan, jag som ber med dig idag heter Sven Lindberg och jag är präst i Stora Lundby församling. Och vi ska be nu idag, särskilt för ungdomen, inte minst med tanke på den tragiska bortgången av Avicii och alla de tankar som har växt genom det. Och sen också i den stundande valborgshelgen som ofta är alldeles för stökig för ungdomarna särskilt. Och så vill vi be för kungen som fyller år också. Så låt oss be tillsammans. Ja, först vill vi tacka dig Herre för allt gott som du ständigt ger oss och gör för oss. Tacka dig för din storhet, för din härliga, din kärlek, för din härlighet Herre som övergår allting. Och vi ber att den ska få komma till våra hjärtan, var och en Herre idag. Vi ber att du är med oss på ett särskilt sätt med påskens glädje Herre. Tack för påsken, tack för att du lät Jesus komma till oss och dö och uppstå för oss. Att vi genom det blir delaktiga av himlen. Vi tackar dig Jesus för att du i din kärlek utgöt dig själv för oss. Att vi får vara dina vänner, att vi får vara dina syskon Herre. Och hjälp oss att ta till oss det på nytt här i våra hjärtan. Vi tackar dig helige ande som ger liv och som ger tro åt oss. Kom och uppfyll oss var och en Herre. Så att vi kan leva i påskens glädje. Och nu vill vi be dig Herre för alla människor, men särskilt idag lyfter vi upp våra ungdomar i vårt samhälle. Vi ber dig här att du ska vara med dem här och styrka dem. Möt alla de som lider av psykisk ohälsa på olika sätt Herre. Så att de får bli upprättade Herre. Att de får komma till tro på dig men också få bli upprättade i sitt inre. Att du skulle hela dem från detta. Vi ber dig Herre för alla som känner ett dåligt människovärde här, att de ska få upptäcka att du älskar dem, att du har skapat dem och du har gett mål och mening åt livet genom det. Låt var och en få upptäcka det här. Vi ber om ditt beskydd över ungdomarna. Ja, vi ber här att du skulle hjälpa var och en som inte känner dig att få lära känna dig Herre och din kärlek. Så du får se och förstå att du Herre är deras Herre och Konung. Jag kom till ungdomarna idag Herre, särskilt när det nu är Valborg så det är många som dricker Herre och försöker på olika sätt ha roligt på det sättet Herre. Men vi ber att du ska bevara dem för det. Vi ber att du ska vaka över varje ungdom Herre. Herre, låt ingen få förgås under detta nu Herre. Herre, förbarma dig över oss. Hjälp oss vuxna att göra vårt för att stödja och leda ungdomarna rätt Herre. Ja, tack Herre för att du är med oss alla. Vi ber för även oss äldre här att du ska vara med oss. Och att du ska hjälpa oss som är dina barn som tillhör dig att vara föredömen. Att du ska hjälpa oss att med våra liv visa på dig. Låt oss med ord och gärning få förkunna evangeliet här så som du vill att vi ska göra. Ja, hjälp oss här att frimodigt göra det. Frimodigt gå ut med evangeliet på olika sätt. Och vi ber här att du ska hjälpa oss att mogna och växa till i vår tro, Herre. Och vi ber Herre för vårt land nu. Vi ber för alla som sitter i regering och riksdag och kommunernas bestämma, alla styrelser och företag. Herre, vi ber att alla ska fatta rättfärdiga beslut. Herre, kom med din heliga ande och ge dåligt samvete åt alla som inte gör det rättfärdigt, Herre. Alla som skor sig på andra, Herre. Kom med din heliga ande, Herre. Vi ber här att du kommer nu. Vi ber för kungen och hans familj. Vi ber att han ska få en fin födelsedag Herre. Vi ber för våran regering nu särskilt Herre. Att du ska ge dem vishet. Att du ska ge dem all klarhet de behöver Herre. Vi ber för alla de här turerna fram och tillbaka i flyktingfrågan Herre. Att vi ska med stadig hand kunna fatta vettiga beslut Herre istället. Hjälp oss här att göra det. Hjälp oss att vara noga med detta, Herre. Så att vi inte bara säger nej till människor av väldigt möjliga olika orsaker som kanske inte stämmer med verkligheten, Herre. Vi ber om rättvis behandling av alla människor. Vi ber, Herre, att du kommer och är med oss. Ge oss öppna hjärtan för den som kommer till oss och flyr från orättvis och ge oss vishet och klokhet så vi ser dem som inte flyr från det utan vill ha ekonomiska vinningar här. Hjälp oss att vara raka i allt det här, Herre. Kom med din heliga ande också till alla beslutsfattare på det området. Nu ber vi att du är med oss var och en, Herre. Att du vakar över oss i natt, bevarar oss som dina barn.
Att du hjälper oss och hjälper oss att mogna, Herre. Så vill vi också lyfta fram inför dig, Herre, ditt folk, det judiska folket, Herre. Vi ber för Jerusalem och ber, vi välsignar Jerusalem, vi ber för landet Israel. Vi ber att du ska vara med och hjälpa dem att leva ett sånt liv som du vill, Herre. Vi ber, Herre, om fred i Mellanöstern. Vi ber om fred överallt i världen. Vi ber om fred i Syrien och Irak och i alla de länder där ISIS har härjat. Vi ber om fred där islamistiska grupper härjar i Afrika och vill ta över och greja, Herre. Vi ber verkligen att du ska komma och ge mod och rättvisa. Att du ska möta dessa islamister med din heliga ande så att de får vända om från dig, Herre. Tack för att du är med oss, Herre. Nu vill vi bara överlämna oss i dina händer och vi vill be Herrens bön tillsammans. Men först ska vi be med den helige San Franciscus ord. Herre, gör mig till ett redskap för din frid. Där hat finns, låt mig få komma med kärlek. Där ondska finns, låt mig få komma med förlåtelse. Där oenighet finns, låt mig få komma med enighet. Där tvivel finns, låt mig få komma med tro. Där osanning finns, låt mig få komma med sanning. Där förtvivlan finns, låt mig få komma med hopp. Där sorg finns, låt mig få komma med tröst. Där mörker finns, låt mig få komma med ljus. O gudomliga mästare, låt mig sträva, inte så mycket efter att bli tröstad som att trösta. Inte så mycket efter att bli förstådd som att förstå. Inte så mycket efter att bli älskad som att älska. Fader vår som är i himmelen, helgat vare ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder. Så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne dig nu och att du får en god natt sömn och ett liv med Herren själv. Amen.